Ikväll har jag spelat med en av de jobbigaste spelmän som jag känner. Han håller inte takten. Vissa fraser går fortare och vissa fraser går långsammare. Han är jättejobbig. Nej, jag skojar bara. Jag har spelat med mig själv. Jag har en väldigt enkel liten inspelningsutrustning, en liten apparat som jag nyligen har lärt mig att man kan spela in 4 spår. Man spelar in ett spår och så medans man lyssnar på det i hörlurar så kan man spela in ett spår till. Och medans man lyssnar på de 2 spåren så kan man... Ja, det är alltså som jag höll på med dubbelkassettbandare för länge sedan. Jag har inte brytt mig om att lära mig så här ny teknik. Men det är alltså Anna-Karins 50-årspolska. Och anledningen att jag har spelat in mig själv 4 gånger. 2 fiol, gitarr och bas. Tyvärr inte ståbas då, för jag har ingen tillgång till någon sån just nu. Men det är alltså för att lära dig 3:e fiolstämman. Fuskstämman skulle man kunna kalla det. Alltså den lättaste fiolstämman. Men den är skriven så att den ska göra nytta i helheten. Bara inte det blir så att 15 av 20 spelar 3:e stämman. Då blir det lite obalans om man säger. Men, och jag vet att den här låten är lite svår. Och jag ångrar nästan att jag har gjort den, höll jag på att säga. För sådana här låtar brukar inte bli långlivade. Man spelar dem på kalaset och sen blir de bortglömda. Men i alla fall. Så första stämman som går i A-moll innehåller 3:e stämman då. Tonerna E och D. Alltså E. Och så ett D. Och så tillbaks till E. Sen går den över i dur och då är det D-dur och då är 3:e stämmans toner D och E. Samma toner men man börjar med D. Sen går den över i G-dur och då är tonerna G och A. Lös G-sträng och första fingret på G-strängen. G och A. Sen kommer 3:e dur-reprisen, alltså 4:e reprisen. Alltså den 3:e som går i dur. A-dur. Då är det A och B. Så 3:e stämman innehåller tonerna G, lös G-sträng, A, första fingret, B, andra fingret, D, lös D-sträng och E, första fingret. Det är de tonerna som ingår i 3:e fiolstämman. Och nu ska jag sätta igång orkestern. Hans-Erik Nyström gånger 4 plus 1 blir 5. Vi ska se om det här, det är inte säkert att det här fungerar, men vi gör ett försök. Fick jag inte igång den här? Nej, den är inte nollställd. Ja, du ser, tekniska avdelningen.
misslyckas för det mesta. Thank you.
ganska snabbt, så skrev jag noter och så sen har jag inte spelat den sen dess. Ja, men vi ses på kalaset och så spelar vi så mycket vi orkar med de krafter vi har då. Tack för idag, slut för idag, eller är det tvärtom? Slut för idag, tack för idag. Nej, det funkar lika bra på båda hållen. Vi ses när vi råkas. Så enkelt är det.